En 90-årig man utsattes idag för ett brutalt rån inne i en fastighet på Hisingen. Det var vid 15-tiden idag som då polisen fick in det här larmet. Det var en granne som hittade då den här mannen liggandes i husets entré. Och bredvid hissdörren så ska även då hans rollator ha stått. Enligt polisen så ska mannen ha blivit nedtryckt mot golvet och blivit rånad på sin väska och sin plånbok. Han ska inte ha blivit fysiskt skadad men rejält skärrad, där uppger polisen.